Det luktar ingenting i alla fall. Var glad för det du. Have you ever seen the Miss inte pås nu, Fingal. Miss inte pås nu, för helvete. Trecylinder Volvo. Åh, nu kommer lukten. Fy fan. Titta upp runt. Öl. Kör försiktigt för fan, kör försiktigt. Vill du gå ur eller? Va? Sa nej? Ja, jag vet inte. Nej, tycker jag så. Filmar han med gatan? Åh! Fy fan. Det luktar påskmiddag. Det var ingen bil i Särna. Ja, jag fick 7 sorters sill och 1 och nubbe till dig och sen en nubbe till den. Ja, tack. Nu luktar det spy. Fy fan. Vi får hålla i fickan här, va? Stanna jävel, sa han. Kan vi inte gå här? Nu ska vi säga, Erik, så du inte får det över när du går ut. Pass upp här. Va? Du är mitt i rusningstrafik för fan. Ja, Ja, med en liten bit till kan vi väl. Ska han backa till påsen? Nej, han ska ut. Vi kan inte. Är det för att det är snart trafik? Lugn dig. Ja, eller lite. Och sen fick vi en nubbe till dig och sen fick vi sill igen. Låg batteri. Nej, nu måste vi spara det här innan det försvinner.